Jag heter Anja Björk, är 25 år, kommer från Uppsala, men är originellt från Skellefteå. Men jag hörs inte så mycket längre, förutom när man lägger på ett, så att säga. Ja, men musik har alltid funnits där, mycket för mig. Min pappa lyssnade på B.B. King hemma och mamma på Supremes. Sen även i det här intresset för att själv få uttrycka, att förmedla, lyssna på alla de här sångerskorna som jag identifierade mig med. Alltså allt ifrån Nina Simone till Aretha till The Supremes. Stop in the name of love. Before you break my heart. Deras röster och deras berättande, alltså det liksom grabbade tag i mig. Kraften, den energin, den berättande känslan liksom. Det var väldigt inspirerande för mig.